Ja, nu ska vi göra en guacamole. Tar man en avokado. Få ut kärnan där. Dela den sådär. Få bort skalet som var lite mjukt. Får du bort skalen, Molly? Det här? Ja. Jag tror jag får skala med kniven. Och filea den. Är du färdig? Det var jättehårt skal. Sen ska hacka den i mindre bitar. Lägg inte skalet här. In med dem i en skål. Ska hjälpa dig. En halv citron. Vitlök. Tappa på golvet. Mixa det. Det går bra att finhacka den också. Ska du ha i lite salt? Ja, det kommer. Nu kan du ha i det. Precis. Ta en nypa med fingrarna. Så här. Ja, ta 2. 2 nypor salt. Crème fraîche. 2. Bara 2. 3 stora matskedar. Och så lite svartpeppar. Kan jag ge en matsked till? Så här. Ja, nu blir det 3 stora matskedar. Och så får du röra.
Jättelätt, eller hur? Ja. Nu måste vi smaka på den. Mm. Här. God. Så var den klar.